en fantastisk raritet. Berätta, vad är det här? Ja, det är en gammal mikrofon som bland annat Kent Finell har pratat i. Det är en legendarisk mikrofon. Ja, exakt. Men stod den så här på bordet och så pratade han bla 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 bla? Nej, inte direkt. Den hängde ju i ett stativ. Så den kom ju typ uppifrån här. Aha. Så där. Får känna den? Ja, den är rätt tung. Håll i. Oj, oj, oj! Inte ser. Kan det där med Kent också? Att man fick en smäll på näsan ibland? Nej, nej, gud nej. Sen den satt så här. Och så satt Kent här. Ja. Och så presenterade han. Ja, precis. Så gick det till. Ja. Ja. Men jag ser ändå så här Kent som Mr. Svensktoppen. Hade han inte... Liksom att han gick upp i facett eller någonting och fick ett engagemang när de här dansbandslåtarna kom? Nej, inte vad jag kommer ihåg. Han var ganska lugnt, tycker jag. Ja, han blev inte så upphetsad. Men varför är den så stor då? Ja, det är den modellen. De var ju där på den tiden stora. Mickarna var ju stora. Nej, men det har man jämföra. Så här ser mikrofonen ut idag. Ja, det ser vad tråkigt. Jag ser genast en väldigt stor skillnad. Ja. Det här skulle ju inte duga åt Kent Finell. Nej, det är ju mer en stjärnmikrofon. Absolut, det är jättefint. Är den bättre för att den är större? Ja, i princip kan man väl säga det. Stor mikrofon, större ljud. Så vad du säger och slår fast här en gång för alla är alltså att storleken spelar roll? Ja. I alla fall när det gäller mikrofon. Men jag måste säga att jag kunde ju nog inte låta bli just det här momentet. Nej, det var väl bra. Därför att det, jag fattar inte varför den ska vara lös sådär liksom. Nej, men... Ja, jag ska inte säga det. Nej, jag gör inte det. Låter den vi vara? Lämnar den mikrofonen. Klart finansmikrofon. Ja. Ah, förlåt. Ja. Mm. Okay. Vart tog Carolina vägen? Jag vet inte. Är hon kvar där inne? Ska vi kolla? Vi måste gå. Carolina. Carolina. Amen. Ja, här står jag med? Och tittar på Kents mikrofon. Det här är ju verkligen, det här är verkligen Kent Finell. Jag vet inte riktigt, nu känner jag så här, nu vet jag att riktigt vad du vill här. Men jag kan ju rekommendera att pröva Kents mic. Får man låna med den hem? Jag har ett möte nu. Så jag kan inte... Kan, och där har vi ytterligare en kollega som kommer. Jag är ganska upptagen, så ja, precis. Nu går jag. Nu går jag, hej då. Oj, ja. Hej, hej. Hej då.